får du filma mig då. Mm. Det är live nu alltså. Om du nu kommer in någon vill se. Vad ska jag göra så länge då tills någon kommer? Jag bara sitta här och... dricka pixel. Vem är först in? Vem är först in? Det känns så konstigt upp att prata med sig själv, tänkte jag säga. Ja. Någon kommer säkert. Annars ligger min switch på laddning här. För lite Zelda-spelande. En person med. En person med? En person med. Nej, den försvann. Den såg dina ben här. Och kände. Nej, jag är tillbaka. Jag är tillbaka. Håriga, fina, bleka ben. Sara Karlsson är med. Sara. Tjena, Sara. Tony Kvist, tjena. Cool specs. Cool specs, vadå specs? Cool specs. Cool specs. Ja, det är fredag. Jag känner faktiskt trött idag faktiskt. Det är 13 personer med. 13. Tjena Andreas Lindholm. Tjena härligt. Strobe. En väldigt random... en väldigt random kvällsstream här. Ja. Vi har ju fått lite smakprover från Pixel. Det sitter just nu och det brinner i min mun. Jag testade de här. Chaz säljer de ju chips av. Det är från Pixel, det är från Arcade Dreams blir det faktiskt. Pixel är ju drickan. Ja men precis, men det är på Pixel man kan köpa de här också. Nej, Flaming Ghost. Drickan heter Pixel. Men precis, men deras sida nej, men gud, har ju... jag är helt förvirrad. Deras sida har ju även lite chips och vad heter det? Och nu även godis. Ja, och då har vi fått till oss här Tetris-godis och Space Invaders. Är du med här eller? Tetris-godis, är de med i bild? Ja, du är med i bild. Space Invaders, Tetris-godis, gud vi är helt borta sådär. Tetris-godis och Space Invaders-godis. Ja. Mm. Vilket ska vi börja med? Vad säger chatten som är med oss här? Tjena Martin Åkesson! Det står här power up gay. Alltså det verkar vara, är det något är det här något... ser man ju The Pixel Shop här. Då finns det ju både chips och nu det här nya godiset som vi är väldigt sugna på och självklart Pixel då. Det står här med att det är en källa till vitamin med källa till vitaminer C och E-vitaminer. Det har jag alltid sagt om godis. Konstigt att det är äntligen någon som håller med mig. Det är bra att det är C. Tjena Rasmus Grandin, tjena Peter Jansson. Är det bra när det är vitamin... Det står lite mer på svenska här på baksidan. Tjenare Gabriel Källström. Det är väl Pokémon-samlaren va? Får du rätta mig om jag har fel? Vem sa du? Förlåt. Gabriel Källström. Pokémon-samlaren va? Ja, det är det. Ja, precis. Tack Emre. Jag är så seger då. The gamer in you. Power bears are meant to bring out what's best in you. Delicious choices, better ingredients, fun always included. Power bears, the power in you. Just det. Power bears. Ja, jag har ingen aning vad det här är. Men sen ska det vara olika smaker ute på de här olika bitarna här. Nej, men ska vi öppna? Det är inte kul att se en godispåse en hel fredagkväll. Jag vet att det ska vara olika smaker. Jo, här. Passion fruit, orange, blueberry, cherry, apple... Blackberry and Peach. Okej. Okay. Tjenare, vad kul att träffa er i enspel och sånt. Detsamma, the one and only Jansson. Så jag tänker du ska testa först här. Alltså. Vi tänkte Tetris-godis. Vi får liksom... Ja, det är Tetris-bitar då såklart också. Riktiga... Vi tar bort den. Var är det vägen? Jag tänkte du sätta på. Ja, sätta på den. Ja, det kan jag också. Här har vi en penna för att jämföra storleken. Det känns som att det finns ju bara ett sätt att äta den här påsen också. Tjenare Elvispen. Äcken, om du är sugen på Lego Pac-Man-arkaden. Ja, den är ju riktigt snygg alltså. Ja, den Lego Pac-Man-arkaden som man såg i veckan här var ju galet riktigt snygg. Det känns ju... Men ja, du fick vi en björn där också. Jag tittar, jag gömmer sig lite den Power Bears. Den där Tetris-björnen, den har vi alla sett. Eller hur? Det här var en till. Oj. Ja, men det luktar ju skummebjörnar här, jag tänkte. Alltså, precis, jag provade de här starka chipsen. Jag kunde ta 3-4 stycken, det brinner i min mun. Så big recommend till er som gillar strong shit. Sådär, då kan man ju pussla upp dem. Ja, men jag måste ju... Jag tar överhåren. Jag börjar med sån här björn. Det finns ju bara ett sätt att äta de här, känns det som. Liksom så här... Mm.
Oj. Folk som kommer in och måste undra, vad håller vi på med då? Vi testar godis som vi fick från Arcade Dreams. Mm. Tetris godis som går att beställa därifrån då. Mm. Oh. Jag älskar godis, så att det är svårt att inte göra mig nöjd. Ja, bra. Jag tar två. Du, vi provar spisen med det här också. Det är antagligen något liknande här. Vad skön öppning på de här. Vad värt köp. Vi ser här då. Står det skålviltal på baksidan av chipspåsen? Alltså det står med. Ju... Det är ju på 350k sån där 1,3 ghost pepper chipotle. Och det här är en. Det finns ju olika sorter. Så jag vet inte vad det här blir totalt sett, så att säga. Vet jag inte. Kanske står någonstans. Om du tyckte de var starka så är de starka. Men nu börjar det lugna sig i munnen här igen. Ja, jag kommer inte äta dem i alla fall. Det här ser de ut. Är det inte alltså ärligt talat, jag skulle inte vilja se David äta en sån här. Ja, okej då, det kan jag faktiskt bjuda på. Nu får vi se. Men du måste nästan ta två, för att det var först då jag kände att det gav lite effekt. Hjälp, skriver Andreas Lindholm. Scotchbannet är sjukt starkt. Jo, han märkte det. Åh, herregud. Åh, nej, gud. Åh, gud. Vänta. Det här kan man inte äta. Det går ju ner nu, känner jag. Jag får fuska lite. Ta en till. Nej, det kommer inte göra kanske. Var det där var åldersgräns på också? Nej. På de andra chipsen är det ju i alla fall 18-årsgräns. Men det här måste vara 18-årsgräns på de här också. Det är inte så att man ger det till en sexåring liksom, på ett disco. Fy, att ta den här. Men goda godis här. Ja. Annars jättegoda. Måste jag säga. Zelda. Mm. Bra skit. Mm. Är det någon som kollar förut eller? Mm. Vill de höra Zelda? 52 snacken? Personer. Ja, men då vill de höra Zelda. Det är jävligt bra alltså. Men helvete, nu är det i och för sig att visa in sån här. Okay. En shrine. Men helvete vad det finns saker att göra alltså. Jag har aldrig varit med om ett spel som är... Det är nästan här sen. Har du visat dig i byggandet nämligen? Man kan ju liksom... Du kan verkligen ta tag i vad du vill. Och sen liksom... Bygga ihop saker här som liksom... Poink. Nu är det säkert någonting... Det verkar vara rädd så här. Man ska säkert bygga något för det. Men du kan verkligen... Switch OLED versus original. Vi har ju original vi. Ja, jag hade gärna velat haft en OLED. Jag vet inte hur pass bra skillnad det är. Men... Ja, är man ska bygga någonting. Men det är ju väldigt bra spel. Men fan, ska jag... Källa är nästan lite väl övermäktigt ibland. Tycker jag. Ja, men ska jag vara helt ärlig? Ska jag hitta någonting? Alltså, det känns nästan lite för stort. För du har en värld, men det som är... Gigantiskt. Så utöver den så har du himmelvärlden. Mm. Och utöver det har du en hel jävla undervärld som jag inte ens vågar ens gå in i. Mm, du behöver aldrig mer köpa ett spel i hela livet. Ja, jag tror, också. Köper man det här spelet behöver man inte spela något på hela sommaren. Det är ju big money value. Ja, det är sjukt. Jag fick höra nu också att spelet var ju typ klart tydligen i typ höstas när det skulle ha släppts. Men de ville liksom bara putsa på det ännu mer. Och det var väldigt fint att ha ett färdigt putsat spel på release. Men jag vet inte... Jag vill helst spela många olika spel. Mm. Spelar jag det här spelet kommer jag vara fast med det i typ ett halvår sedan. Ja, det är ju det liksom. Så jag tycker det är så svårt att göra den där avvägningen faktiskt. Men vi håller på med Bramble också. Ja, det borde nästan spela ikväll faktiskt. Ja. Istället för att sitta på serien. Så vi spelar klart det. Det är roligt faktiskt. Men det var faktiskt, det var egentligen bara det vi ville göra. Testa lite Tetris godis. Ja, men vi får ju folk får äta... passa på. Har någon frågat mig får ni passa på att ta det, annars så kommer vi... Vi måste ju äta Space Invaders också. Mm. Det har jag redan gjort, faktiskt. Det har du redan gjort, ja. Ja, smakar typ samma. Mm. Har du nya glasögon dig? Jag har två bra glasögon. Vilka jag brukar i 99 fall 100 har de andra. Mm. Nu får du lägga godisarna här, då får vi se. Ska bara smaka. Det är då Space Invaders. Just det. Vi testar här då. Det känns som att de kommer från samma mode. Alltså, vad heter det? Ja, det är samma taste liksom. Kanske samma... Men, som sagt, de här finns ju att köpa inne på... Tog du den sista? The Pixel Shop. Helvete, vad starkt de var. Godis, sjukt starka chips. Och Pixel förstås. Mm. Tackar för att de skickade godiset till oss som vi fick. Ja, vi har väl en liten rabattkod där också, va? Om man anger gaminggrannar. Gaminggrannar, så får du 5% rabatt. Det kan om man inte... är sugen på att testa lite såna här strong chips. Så är det livestream på måndag. Klockan 8. Kom inte ihåg att jag skulle spela. Jo, vi snackar om Master System. Donald Duck och lite grejer. Mm.
Har Aran något favoritspel? Ja, men han spelar väldigt mycket Burnout Paradise. Just det är faktiskt väldigt kul. Och vi spelar It Takes Two, började vi på förra helgen. Superkul tillsammans, så det ska vi spela imorgon. Och vad är det mer vi håller på? Jo, Unravel håller vi på. Jag och Lufia spelar mycket Unravel och nu har Aran börjat varit med. Nu ska vi säga, the one and only Jansson. Jag och ena PS4-arna flyttar ut på altanen. Det är en speciell känsla att sitta utomhus och spela. Mm, det är sommar. Hur mycket hälsa har du på Zelda, undrar Madk? Inte, jag har typ bara... jag har faktiskt 4 shrines avklarade. Jag har bara 6 hjärtan. Tycker alltid det är lika svårt att veta om man ska välja stamina eller hjärta. Just men 6 hjärtan och 2 stamina-uppgraderingar har gjort. Är det god stark smak på chipsen? Ja, men alltså, de är goda. Jag tyckte bara gillar det var starkt. Gillar man stark smak så kommer man uppskatta dem, absolut. Ja, gillar man det så... Så Martin Åkesson är sugen på mer VOS, men där har vi väl ingen mer, va, David? Vill han ha att vi gör mer VOS? Alltså... Nej, nu syftar han på gaminggrannar VOS. Ja, men vill han att vi gör en ny VOS? Eller... Nej, det blir ingen ny VOS. Vill han ha den gamla, tänkte jag säga? Den gamla, tror jag. Jag tror att vi har någon kvar. Alla är slut faktiskt. Och ni... Vi har ju för en står där, men det är mitt egna. Har Aran testat något Pokémon-spel än? Jajamensan. Ja, han spelade faktiskt igenom och varvade Pokémon, vad heter det nu då? Svården Shield. Ja, precis. Fick han ju utav Hiro. Morbror Hiro. Yes, när han fyllde förra året. Så det har han spelat många, många... Hade varit timmar. Nice att ha... Tjenare Grötgrusson. Hade varit nice att ha Pokémon, vad heter de nu då? Arceus? Nej, vad heter de? Nej, du tänker nu Violet and Scarlet. Ja, Violet and Scarlet, förlåt. Scarlet, ja. Precis. Det har jag pratat om att han vill spela. Alltså, du, jag har ju glömt bort att ge det här där vi köpte på... Nej, får det hända lite mer här. Får vi ta ett sånt här. Jag har ju det här, jag köpte det här till Aran. Men jag har inte gett det till han. Fast vi har så mycket annat att spela. Så det kommer en dag. Jag ligger mycket jämt i det där skåpet. Mm. Boom. Ja. Ja. Alltid kul med en spontanare. Vad säger ni? Många som kollar nu. Jag ska säga, grymt ju. Scarlet and Violet är tyvärr inte superbra. Skulle verkligen rekommendera Legends Arceus istället. Ja, men det är lite mer öppen värld, va? Just det. Jag har förstått det så. Andreas Lindahl spelar en del DS just nu. Mm. Har man ju DS, har ju mycket politik. King Donald undrar, finns det möjlighet att streama Neo Geo? Ja, det gör det. Det har vi på Mistern. Och jag har ju typ en Neo Geo AES där också. Mm. Har du en önskemål om spel då? Önskemål om spel? Neo Turf Masters kanske. Det finns mycket bra till Neo Geo. Jag älskar den. Det är 49 personer som kollar på AES. Ja, stackarna. Jag känner, jag levererar ingen bra content just. Ja. Nej, men det blir väl inte roligare sån här. Och vi har pixoramen här också från Arcade Dreams. Vi tackar Pixel för godis. Ja, in på nu ska Pixel jag faktiskt... och handla lite gött. Så har ni gaminggrannar rabattkoden som sagt. Gaminggrannar anger ni så får ni 5% rabatt. Vi får väl, vad heter det, kolla på Succession nu och äta godis. Just det. Helt enkelt. Ja. Mm. Gött! Och jag är lite seger då, känner jag, efter den här veckan. Så ja. Det blir nog... Nu får vi lite candy, vet du. Mm, det är bra. Det blir bra. Peace out, allihopa. Hej då. Hej då. Hej då. Hittar du knapparna här? Ja då, men det är så kul att se dig äta. Ja. Men vad fan. Ha det bra alla. Hej då. Vad kan jag äta så här? Nej, då får inte jag något. Ja, just det. Hejdå! Hejdå!